Vi fick under 70- och 80-talen se flera konflikter, Angola, Mozambique, Afghanistan, där man hade använt personminor, ett vapen som sliter sönder lemmar på vanliga människor och barn, som en del av krigföringen. Ett helt oacceptabelt vapen, förstår alla, och det började kampanjas för att få det förbjudet. Här i Sverige så var vi flera olika organisationer som jobbade för det här förbudet. Det var Rädda Barnen, Svenska Freds- och Skiljedomsföreningen, FN-förbundets FN-föreningar var engagerade. Det var Röda Korset, så en stor del av det svenska civilsamhället som var med och kampanjade för att få det här förbudet till stånd. Vi hade jättelätt att få vanligt folk att förstå att det här vapnet är oacceptabelt. Men lika lätt som det var, så var det svårt att nå fram till politikerna och till försvarsmakten med att det här vapnet borde vara förbjudet. Vi fick höra att försvarsmakten behövde kunna lägga ut personminor i hela Norrbotten för att försvara Sverige för en kommande invasion. Och att utan de minorna skulle det inte gå att försvara Sverige. Det var för de flesta så självklart att personminor skulle vara förbjudet. Att till och med vapentillverkaren Bofors gick ut och sa att det här vapnet vill vi inte befatta oss med. Sen fick de bassning av försvarsdepartementet eftersom den svenska försvarsmakten behövde någon som kunde sälja personminor till dem. Det var inte självklart att Sverige skulle skriva under, utan man vägde de här försvarsintressena mot den nytta ett förbud skulle göra ute i världen. Men det folkliga trycket plus att allt fler andra länder började säga nej och säga att vi ska ha ett totalförbud som fick Sverige att svänga. Det var en seg kamp där försvarsministern Thage G. Peterson till sist gick ut och sa att han hade tagit intryck av den stora folkliga kritiken och accepterade att Sverige skrev under ett förbud mot landminor. Effekterna av förbudet mot landminor har varit gigantiska. Vi har otroligt mycket färre som dödas eller skadas av minor idag än vad vi hade för 30 år sedan. Vi ser till och med ett hopp om att världen kan bli minfri inom något decennie, vilket var helt otänkbart när vi började.